Jag går den här kursen för att jag vill lära mig lite mer om mina skyldigheter och rättigheter. Ja, för jag vill lära mig mer om avtalet. Jag är lärling just nu, så när jag kommer till första årsmontören så vet jag ungefär hur hela avtalet ska fungera. Jag tycker det är jättekul att vara på kursen. Jag skulle rekommendera till kollegor och liknande att ta samma kurs.